Skulle ha JSM tillsammans med Tumme eller vad det var. Och gick vidare till steg på det här. Ja, just det. Precis. Det stämmer. Va? Ja, jag ska filma lite grann bara. Ja. Vad? 10 lika i halvlek. Ja. Sen där då, ja, sen... Ja, det är på stryk bara för det. Eller jo, men det är de kommer från B-lagsmatchen där, de här killarna. Små frigen, det kommer ha haft ett fungerande nästan. Ja. Ett. Jag är inte 2-1. Ja, tänkte jag. Spela. In i skiten nu, killar. Thank you.
Titta upp! Bra, Kimpa! Kom igen nu, killar! Lite tydligare framåt nu! Det är bra med Elsa. Fortsätt så. Lite lägre bara nästa gång. Lite lägre. Nu går det. Mycket bra. Ja, det är synd. Bra, Simon. Bra, Mirsa. Håll i. Nu trycker vi till en gång till här. Öka tempo lite här nu. Bra.
Sam, dyk in där Sam. Du är framme där redan. Lås, lås. Bra, Mirza. Mer vakna nu. Våga lite mera nu. Kom igen.
Bra! Så ja! Mycket bra! Sex mot fem nu. Använd bredden nu. Kom igen Mirza, fortsätt du. Bättre pass! Killar. Kom igen nu. Såja. Mycket bra Kimpa. Bra Sam. Simon!
precis så. Det är lugnt, Leon. Det är lugnt. Tillbaka nu bara. Kom igen nu, Leon. Fortsätt nu. Tveka inte. Fortsätt. Kom igen. Det är bara in här. Det är jätteluckor idag. Kom i löpning. Mycket bra, Mirsa. Bra, Simon.